Vad är en ö? En ö är ett stycke land omgivet av vatten. Den kan vara stor, den kan vara liten, den kan ligga en slod in till en kust, i en skärgård eller finnas långt ute till havs. Den kan vara vulkanisk, berg eller platt, det kan vara en låg sandbank som knappt sticker upp ur havet och det finns öar som ibland är helt under vatten och sådana som riskerar att bli det. Ön kan vara ansluten till fastlandet med en färja, en linbana, en bro, en tunnel eller ett flygplan Den kan vara trång, den kan vara rymlig, den kan vara obebodd eller bebodd, hela eller delar av året Den är en plats att leva på, att besöka, att fly från eller att inte kunna fly ifrån Den kan vara en kommundel, en kommun, en region eller en stat Men är den ett stycke land omflutet av vatten så är det en ö. Öar lockar med avstånd och avskildhet. De är små avgränsade världar i fattbart format. Där du kan känna dig orienterad och trygg. Om vi lägger Europas 25 största öar åt sidan så finns det 2415 bebodda öar kvar. Medelstora, små och pyttesmå. Där bor folk som växer upp, går i skola, drömmer, flyttar bort, flyttar hem, arbetar, skaffar barn, blir gamla och dör. Och om dessa ösamhällen och om dessa människor handlar denna kurs. Jag tror att det med tanke på öarnas tydliga avgränsning och karaktär inte kan vara svårt att samla in information, kända eller behövda fakta som är relevanta för att förstå öarna som samhällen och kunna läsa av dem. Bara fakta på ett neutralt och objektivt sätt. Som att beskriva öarna på Wikipedia's vis eller som Edvard de Bono säger om White Hat. Can you role play being a computer? Min egen hemö är 64 kvadratkilometer land men 2100 kvadratkilometer vatten. Grunda, förädiska, täckta med is på vintern. Fiskare, sjömän och upptäcktsresande har mödosamt tagit reda på och karterat grund och grynnor och rev, kobbar, holmar och hur man ska hitta vägar genom de här vattnen Jag kommer hit för 11 år sedan Jag är inte född här, det är min fru som är Vi flyttar till hennes släktgård Och jag blir öbo Officiellt tillhör vi Finland, vid 28 000 ålänningar Men vi har ett stort mått av självstyrelse med egen regering, eget parlament, egen flagga i egna frimärken. Jag blir tjänsteman i regeringen och mitt uppdrag är att utveckla de sex skärgårdskommunerna. Min titel är skärgårdsutvecklare. Jag ska arbeta med näringsliv, med relationer mellan kommunerna och regeringen, framförallt den ansvarige ministern, relationer mellan kommunerna och med omvärlden. Här finns 5000 öar varav 50 stycken är bebodda av 2700 personer. Jag arbetar med många aspekter av livet på öarna Turism, transporter, sjukvård, säkerhet, fiske, jordbruk, energi och miljö Jag besöker alla bebodda öar och jag lär känna många av invånarna Jag skaffar mig ett öalfabet Jag lär mig att läsa av en ö Som en plats för människor att leva mer eller mindre gott på, mer eller mindre tryggt på jag blir engagerad i den lokala politiken, jag blir kommunalråd här Jag försöker bli lagstiftningsledamot vilket jag inte lyckas med Efter fem år slutar jag på regeringen och blir istället seniorkonsult på ett stort företag som hjälper städer, kommuner, landsting, regioner och stater med transporter, arkitektur, energi och miljö Mitt arbete nu är tidig strategisk planering åt samhällen som i hög grad berörs av förändring i transportsystemen. Jag bor kvar på Kökar, jag arbetar på distans, jag odlar min egen potatis och min arbetsplats är ofta på en ö som min egen. Jag använder mina fem års erfarenhet av arbete på öar i Östersjön i andra ösammanhang. Men kan de verkligen överföras till andra politiska kulturella, juridiska och ekonomiska sammanhang. Liknar ösamhällen varandra? Vad kännetecknar det moderna livet på en ö? Och vad behövs för att en ö ska utvecklas?